Man blir ju stolt och det är väl ett kvitto på att man har tränat hårt och skulle inte vara där om inte det vore för laget och tränarna runt omkring. Så att otroligt glad och tacksam för chansen. Det var inte länge sedan du var i Brommapojkarna i Superettan. Innan du hade slagit igenom, trodde du att det här skulle ske då? Bara kanske 3 år senare? Nej, alltså grejen var, det var några år sedan jag började delmål. Så att jag slutade kolla för långt bort. Man kan lätt hamna för långt bakom om det inte blir som man hade tänkt. Så jag hade delmål. Så när jag kom från BP till AIK så var det först och främst ta en startplats. Och sen ha en viktig roll i laget och sen bli en viktig spelare. Så att jag har bara tagit små steg liksom. Så det har gått framåt. Så att man blir glad faktiskt. Kommer ihåg när vi hade Studio AIK efter att första tredjedelen av säsongen var över. Du sa att du skulle lägga i 3 växlar till. Är du uppe i den nivån nu? Ja, nu är jag nu på 7:an strax där. Så att det är 3 kvar, men då är jag i livsform. Så att det är jag inte än. Så att det finns mer att ge liksom. Jag tränar fortfarande extra och försöker vara seriös med sömn och kost och allt möjligt. Ta råd från alla runt omkring mig. Så jag har i alla fall kommit en bra bit. Så att jag är nöjd och uppskattar all hjälp jag får av både lagkamrater och tränare och allt. Så att det är bara positivt just nu. Varför tror du att du blev uttagen i landslaget? Jag tror att han var nöjd över hur jag var i januari-turnén, hur det gick. Och även har det funkat bra nu. Ja, efter de här 7 första matcherna i Allsvenskan så har det funkat bra, tycker han. Eller så har det gjort det. Så att det är väl den anledningen, kan jag tänka mig. Det är 2 matcher, träningsmatch mot Estland den 4 september och sen så är det match i Österrike den 8 september. Hur tror du dina chanser är att få speltid? Nej, jag vet inte, jag börjar med att försöka visa vad jag går för på träningar. Sen antar jag att chansen kommer kanske, förhoppningsvis där i träningsmatchen mot Estland. Då får man visa vad man går för liksom, men jag ska inte komma och vara så här, ja. Vad kul det är att vara här. Jag ska försöka ta min plats, försöka bli ordinarie och visa vad jag går för. Men samtidigt ändå ha respekt för de som har haft fler landskamper och så. Så att ödmjuk men ändå ta jobbet. Det är väl det. En fördel du har är att på högerytter så är du en av Allsvenskans bästa passningsspelare och på vänsterkanten en av de farligaste och målfarligaste yttrarna. Var spelar du helst i landslaget? Alltså jag föredrar ju att göra mål, så att vänster i så fall, men höger skulle heller inte sitta fel. Som du säger, gjort några assister därifrån, så att vi får se hur han ser mig. Jag kan ju säga att jag önskar att spela vänster, men sen blir det höger. Jag kan även spela forward, så att det är inga problem för mig. Om du kommer in, vad får vi se av Nabil Bahoui då? Ja, gamla vanliga som springer där på kanten i AIK-tröjan, så att jag kommer förmodligen göra det jag är bra på, försöka göra poäng, mål eller assist och jobba hårt för laget, kämpa liksom, så att ja, det är väl det.